Okej, här har vi en sångmikrofon som går att plugga rätt in i USB, som har inbyggt ljudkort och bra ljud. Den har faktiskt bättre ljud än en Shure SM58. Den går från 50 till 16 000 Hz och klarar hela 140 decibel. Den finns på www.billebro.se. Och den har på avknapp här. Den får dra det. En belyst på avknapp där. Ligger skönt i handen. Lagom storlek. Och det är guldpläterad USB-kontakt för extra bra signaler för den. Så är det en guldpläterad USB. Och det är en kabel på, vad kan det vara, 3 meter kanske. Som ingår, skulle gissa till 3 meter. Den heter 501174 på www.billebro.se. 501.174 på www.billebro.se. Just det, 3 meter kabel är det som följer med. Och man kan ladda ner gratis mjukvara här till exempel om man vill det. Yes, ha det så fint. Ciao, ciao.